Robin Södling, stort grattis. Din fjärde titel, din första i Sverige. Ja, den fjärde och den roligaste titeln. Det är, jag har verkligen drömt om att få spela bra här i Båstad och kanske till och med vinna. Så att det är verkligen en dröm som går upp för sig. Börja med finalen kort, Juan Monaco. Det blev jämnt till slut. Ja, det blev det. Han spelade väldigt bra. Jag tycker han var den bästa spelaren jag mött i tävlingen. Och jag är väldigt nöjd med att jag tycker jag gör min bästa match i finalen faktiskt. Så att, det känns väldigt bra. Och första utomhustiteln, varför har det varit så svårt tidigare? Det har jag faktiskt inte tänkt på, men ja, jag vet inte. Jag har alltid gillat att spela inomhus. Från Sverige. Vi spelar 9 månader inomhus och 3 månader utomhus när man växer upp. Så att mitt favoritunderlag har väl varit lite snabbare mattor inomhus. Men nu tycker jag att jag har tagit ett steg och utvecklat mitt spel på alla underlag. Så nu tycker jag inte jag har, nu tycker jag kan spela bra på alla underlag, vilket är väldigt skönt. Nu när du har att jämföra med, för knappt 2 månader sedan var du i final på Roland Garros i en Grand Slam-tävling. Att gå in och spela den finalen och spela den här på hemmaplan i anspänning och annat, hur tänkte du? Jag var nervös inför båda, men kanske på lite olika sätt. I Paris där, då var det så himla stort och jag var ändå så himla nöjd med att vara i final. Såklart ville jag vinna ändå, men det var på en lite annan känsla. Här nu kände jag verkligen, jag var verkligen inte nöjd med att vara i final, utan nu vill jag verkligen vinna. Så att det var, jag kände av att jag var lite nervös. Hur har veckorna varit annars då? Den här veckan och veckan innan du kom hit, med den popularitet och den hås du har varit kring dig? Det har varit kul, jätteroligt har det varit. Jag har faktiskt inte känt någon press egentligen, förutom den pressen jag satt på mig själv. Jag har varit mer nervös i den här tävlingen än i någon annan kanske, men det är just för att jag vill så mycket för mig själv. Men stödet som jag har fått på läktaren och även utanför här, så har varit fantastiskt. Och vi får se dig igen 2010. Ja, jag kommer komma hit så länge jag spelar tennis och även när jag har slutat också. Tack.